Det här visar ju entydigt att SVT är inte längre en kanal för att vidarebefordra saklig information till tittarna, utan det är en ren propagandakanal som driver vissa politiska frågor och driver en i många avseenden väldigt osaklig och oseriös propaganda. Jag tycker det är en skandal utan like. Vi har tidigare rapporterat om SVT:s upprepade fake news om klimatet. I detta program tar vi upp en på sätt och vis större skandal inom SVT där man har varit så angelägna om att smutskasta Donald Trump och alla som inte tror på klimathotet att man inte verkar ha förstått att man sänder ett 50 minuter långt reklamprogram för bolaget Exxon, ett av världens största oljebolag. Bluffprogrammet sändes i Dokument utifrån den 4 november i år. Bolaget Exxons namn nämns en gång per minut i snitt och exponeras i bild vid ett flertal tillfällen. Vi har klippt ut Exxon citat ur programmet och då låter det så här. Exxon Mobil av Exxon Mobil. Det är Exxon Mobils Fossil fuels is the reason. Von Mirbach ska träffa mannen som hittade de hemliga dokumenten och offentliggjorde dem. Han säger att skit av Exxon Mobil. Och Exxon Mobils motiv för Exxon Mobil har arbetat på Exxon. Arbetade på Exxon Mobil från mekanismerna bakom. Exxon Mobil gjorde faktiskt en film om det. Corporate board at Exxon. Why did Exxon funded those studies? Exxon Solar was a big... Exxon Mobil men Exxon Mobil svarar. Det är en utredning om Exxon Mobil. From Exxon, that undersökning av Exxon Mobil. an Exxon executive? Whether Exxon knew the company Exxon is Exxon saying one thing. Mål mot Exxon Mobil. Exxon visste mot Exxon Mobil. and then Exxon knew was a big... That Exxon knew and that Exxon spread. Really all that Exxon knew. I don't care if Exxon falls. And if Exxon will fail. If Exxon says, then I will cheer Exxon. Att få kompensation från Exxon Mobil. Välkommen till Sveb TV, jag heter Mikael Wilgert. Idag ska vi tala om ett program som gick i SVT som heter Den stora klimatskandalen. Den gick i Dokument utifrån den 4 november i år. Och med här i studion har jag Lars Bern som vi har träffat i många av våra program, som är teknologidoktor och som har fördjupat sig i frågor kring klimatet. Välkommen. Tack. Flera tittare har hört av sig om det här programmet och bett att vi ska kommentera det. Och jag har bett Lars Bern att ge sina kommentarer. Jag tänkte att vi kunde börja med att titta på den första inledningen till programmet. Så vi har några klipp här som vi ska titta på. Vi överöses med bilder som de här. Den globala uppvärmningen förändrar jorden. De säger här att den globala uppvärmningen förändrar jorden. Ja. De gör det vanliga demagogiska greppet när det gäller klimatpropaganda, att man visar en extrem väderhändelse och så påstår man att det här är ett tecken på global uppvärmning, på klimatförändringar. Den här väderhändelsen som vi såg på filmklippet är en helt naturlig väderhändelse inom vårt klimat, och så här har det alltid sett ut. Det är inget nytt. För att man överhuvudtaget ska kunna dra några slutsatser om klimatförändringar så måste man ju titta på statistik över väderhändelser. Hur har antalet oväder och gravheten hos de här ovädren utvecklats under de senaste årtiondena? Och då ska man ju finna det, att bara för att ta ett exempel, de värsta ovädren, orkaner, de har minskat under de senaste 100 åren, sakta men säkert, antalet orkaner och även styrkan hos dem. Och där har vi tidigare visat en graf, vi skulle kunna lägga på den nu också, som är en illustration av antalet orkaner. Och där kan vi se att det går lite upp och lite ner, men det är ingen dramatisk. Nej, den långsiktiga trenden är sakta men säkert neråt. Och det tror jag, det beror sannolikt på att det har blivit lite varmare. Så när våra nyhetsprogram och vetenskapsprogram ständigt återkommer till orkaner och oväder och katastrofer, så är det inte en sann spegling av vad som, hur utvecklingen sker. Nej, jag skulle säga att det är grav desinformation av allmänheten.
Det går faktiskt åt motsatt håll. Och i den mån vi har en global uppvärmning så kommer den att påverka de här väderhändelserna åt motsatt håll. Här försöker media framställa det som att det är utsläpp av koldioxid som orsakar de här ovädren. Det är totalt oseriöst. Du står fast vid det att det här är naturligt och det har egentligen inte alls ökat och det är den statistik Nej, som det finns ingen statistik som visar att det skulle ha ökat. Den som påstår det, den ljuger, vill jag bestämt hävda. Det finns vissa tecken på klimatförändringar därför att vi har ju de facto, ett av dem är att vi kan mäta oss till att vi har haft 1 grads uppvärmning under de senaste 150 åren. Och den graden den avsatts i form av att vissa glaciärer smälter och att man kan iaktta smältande permafrostområden i Sibirien. Men det är egentligen de enda observationer vi har av att klimatet har förändrats. Och som sagt var att det har blivit 1 grad varmare. Och nu försöker då alarmisterna ge sken av att vi är herrar över den här utvecklingen. Det är vi inte alls. Om man har satt upp någon gräns på 1,5 grad eller 2 grader. Vi vet ingenting om hur vi ska kunna överhuvudtaget påverka det. Nej. Så det är den andra delen i det här, att det här är saker vi inte kan påverka. Men summan är egentligen att vi har en viss temperaturhöjning, glaciärer smälter lite grann, men ingen skillnad egentligen när det gäller oväder, tyfoner, orkaner och annat. Ja, är det någon skillnad så har de avtagit. Och det beror i sin tur också på den här lilla uppvärmningen faktiskt. Därför när det blir lite varmare så minskar temperaturskillnaderna mellan väldigt nordliga breddgrader och sydliga breddgrader. Om vi går vidare i det här programmet då, så säger man här att oljebolagen har känt till det här. Och den här förändringen, och nu så konstaterar vi att det är ingen speciell förändring. Den är knappt märkbar. De flesta av oss har nog inte märkt någonting. Men nu misstänker amerikanska åklagare att oljebolagen har känt till klimatförändringarna i flera årtionden utan att berätta om det för allmänheten. Nu står enorma belopp på spel. Ja, de säger alltså att oljebolagen har känt till klimatförändringarna, men det är väl inte så konstigt om det är som du säger att de har pågått i flera hundra år. Ja, sen mitten på 1800-talet har den pågående förändringen pågått. Och jag menar detta att koldioxid förväntas påverka klimatet, det är ju en sanning som är mer än 100 år gammal. Och den som först kom med det var den svenska forskaren Svante Arrhenius. Och han framställde det som något positivt. För att med det klimat vi har i Sverige så beklagade han ju knappast om det skulle bli lite varmare. Så och det har ju alla som följer den här vetenskapen känt till hela tiden. Och vi ska höra mer vad de säger här. New Yorks statsåklagare Eric Schneiderman har påbörjat en undersökning av ExxonMobil. Man ska då försöka få ut ett skadestånd av oljebolagen. Vi har ju, som jag sa inledningsvis, vi har ju ännu inte haft några grava förändringar av klimatet. Vad är det de ska ha skadestånd för? De här väderhändelser man hänvisar till, de kommer ju Exxons advokater enkelt kunna visa att de är fullständigt normala och de har minskat i frekvens. Det här klippet också med statsåklagaren, det är från mars 2016. Det är alltså 2,5 år gammalt. Ja, det är ju fullständigt häpnadsväckande att SVT sänder gammal skåpmat. När man går ut och söker på nätet då hittar man information som är i början av förra året, alltså 1,5 år sedan, där man säger att hela den här utredningen är nedlagd och att alltihopa var bara ett jippo för att försöka komma åt Trump. Alltså det är fullständigt otroligt. Jag menar, SVT som vi betalar då licensintäkter till för att de ska leverera opartisk information visar sig alltså här sända en ren propagandaprodukt. Den är helt oseriös. När de ställer i utsikt att ett oljebolag kommer bli stämda till mångmiljardskadestånd så visar det sig att frågan är sedan 1,5 år tillbaka fullständigt överspelad och alla eventuella åtal är nedlagda. Varför visar SVT den filmen? Det enda förklaringen kan vara att det är frågan om ren och skär klimatpropaganda.
Har inte dugg med saklig information till tittarna att göra. Vi hittade det här klippet i sin ursprungsversion från 2016. Där står Al Gore med bredvid den här statsåklagaren. The First Amendment, ladies and gentlemen, does not give you the right to commit fraud. I den här filmen då från Dokument utifrån så har man klippt bort Al Gore. The First Amendment, ladies and gentlemen, does not give you the right to commit fraud. Ja, det är ytterst intressant. Men det är självklart att Al Gore är ju väldigt belastad av alla sina falska förutsägelser. Han sa ju 2006 att isen på Nordkalotten skulle vara helt borta. Nordkalotten skulle vara helt isfri redan 2013 och fortfarande är isläget helt normalt där. Och han har då, det finns ett antal andra förutsägelser han har kommit med som har visat sig att samtliga har varit falska. Så att han är ju väldigt belastad och man kanske inte vill man tar bort honom för att minska att ge sken av att det är en propagandaprodukt. Vi har tidigare visat ett klipp från Fox där Al Gore blir ifrågasatt. Där de ställer de här frågorna till honom. Men han är så fräck där så att han påstår att isen har inte smält därför att vi har vidtagit åtgärder. You said unless we took, quote, drastic measures, the world would reach a point of no return within 10 years, and you called it a true planetary emergency. We're 11 years later. No. Weren't you wrong? Well, we have seen a decline in emissions on a global basis. For the first time they've stabilized and started to decline. Det blir ju nästan groteskt när man tittar på att koldioxidutsläppen, de är ju större än någonsin. De ökar ju hela tiden. Ja, alltså alla de åtgärder som har gjorts under åren av så kallade klimatnatur har inte lett till några som helst minskningar av utsläppen av växthusgaser. Och konsumtion eller uppumpningen av olja för att sedan förbränna har inte minskat någonting utan den fortsätter sakta men säkert att öka varje år. Så att det är också en ren och skär lögn. Man har inte åstadkommit någonting. Men det tror jag inte man är så bekymrad över från de här kretsarna därför deras mål har väldigt lite att göra med klimatet och med oljan. Det är framförallt att få globala regelverk till stånd och strippa nationerna på deras självbestämmande rätt. Att stärka FN. Ja, det är vad det handlar om. Det är det som är agendan. Jag tror inte att alla är medvetna om att oljeförbrukningen den ökar varje år med ungefär 1 miljon oljefat om dagen. Ja. Och det gör den fortfarande. Ja, och kolförbrukningen ökar och gasförbrukningen ökar i Kina och Indien och på andra ställen. Så att trots alla våra diskussioner om detta så minskar inte koldioxidutsläppen. De fortsätter sen att diskutera om städer som ska stämma Exxon. Peter Lehner berättar att 3 borgmästare i kuststäder i Kalifornien har lämnat in stämningar för att få kompensation från Exxon Mobil, Shell och andra oljebolag. Havsnivåhöjningen den har nu pågått sedan mitten på 1800-talet när lilla istiden tog slut. Och den har varit 2-3 millimeter per år. Och tittar man på ett diagram över havsnivåhöjningen, till exempel i New York, så ser man att den här höjningen är helt linjär. Man ser alltså det kraftigt ökade utsläppen av koldioxid efter andra världskriget har inte satt några som helst spår i någon havsnivåhöjning. Den har inte accelererat, men den fortsätter och det beror ju på den här lilla uppvärmningen som jag pratade om. Att jordens temperatur håller på att återhämta sig efter en kall period och det leder till att havsmassan i världen expanderar helt enkelt när det blir lite varmare. Plus att lite glaciärer smälter och då får man en stigande havsnivå. Den är 2-3 millimeter per år. Och det är så pass lite så att kuststäder har inga som helst problem att inom ramen för normalt underhåll av kustanläggningar anpassa sig till det här. Det finns inga som helst tecken på att det har egentligen skapat några observerbara problem någonstans i världen. Och definitivt inte i Sverige där vi har en landhöjning som är mycket större. Så här är det landhöjning som är problemet. Så här kan vi då se i det här diagrammet som avspeglar havsnivån i New York att den har stigit ungefär 40 centimeter på 150 år. Ja, exakt.
Och det stämmer ju väldigt väl med 2-3 millimeter om året. Precis. Sen går det lite upp och ner, men tar man genomsnittet så är det en perfekt rak linje. Men det är intressant att veta då att de 2-3 millimetrarna, de består delvis av att vattnet värms upp något. Och expanderar. Och expanderar. Och det andra är att vi har en viss smältning av glaciärer. Precis. Jag tror att medeldjupet är ungefär 3 kilometer i haven. Och någon millimeter på 3 kilometers medeldjup, det är verkligen inte mycket vi pratar om. Nej, det är ingen som helst dramatisk förändring. Va? Och alla de här förutsägelserna och skrämselpropagandan som vi hörde i början på när man började lansera klimatskrämselpropagandan, att Söderhavsöar inom några decennier skulle stå under vatten. Allt har ju kommit på skam. Det är ju tvärtom så att de har ju, även de här öarna har faktiskt anpassat sig till den sakta men säkert stigande havsnivån, så att sediment och annat har lagrats på stränderna, så de har inte krympt. Nej, det kom en väldigt intressant rapport om Maldiverna här som jag fick se för kort tid sedan. Ja. Och det bekräftar precis det du säger, att det är helt normalt. Allt är som det brukar vara. Ja. Ja, så att den här stämningen, allt det här som de pratar om här fram tills nu, om att Exxon har känt till hemska saker och att statsåklagaren ska stämma Exxon, och nu pratar de om att städer ska stämma Exxon. Allt det här är bara Ja, alltså det är ju inte klokt att SVT sänder ett program där allt det här som man målar upp redan är överspelat. Ska inte de förmedla nyheter och saklig information till sina tittare? Det här visar ju klart och entydigt att SVT är inte längre en kanal för att vidarebefordra saklig information till tittarna, utan det är en ren propagandakanal som driver vissa politiska frågor och driver en i många avseenden väldigt osaklig och oseriös propaganda. Jag tycker det är en skandal utan like. Och här kan man säga att de har drivit två saker. Det ena är att de har drivit det är mycket i det här som är propaganda mot Trump. Ja. Och det andra är att man har drivit klimatet. Ja. Klimatskrämseln. Men de nöjer sig inte med det här, utan de går vidare. I nästa klipp här så är det ett inslag med en peruansk bergsbonde. Eine Stadt am Fuße der Anden in Peru, und diese Stadt ist überthront von Gletschern und unter anderem von einer Lagune. Så den här bergsbonden, hans ägare står inför hotet av att det smälter glaciär och han får en översvämning. Så det känns ju som att man verkligen har ansträngt sig för att hitta någon som har lidit skada. Exakt, det är den reflektion jag gör också. Det är nästan komiskt. I hela jorden så har de bara hittat den här lilla bonden. Och visst, det är säkert korrekt att han har lidit skada av att glaciärerna smält. Det har jag ju pratat om tidigare i programmet. Att glaciärer smälter för att det har blivit lite varmare. Det är väl inget märkvärdigt med det. Men den här uppvärmningen, den började ju i mitten på 1800-talet. Och hur stor är chansen att de lyckas med den här stämningen mot RW? 0. Den är 0. Och så att här har vi tagit upp, det är 3 olika stämningar som de talar om. Minst 3. Det är stämningen, det är staten New York som ska stämma Exxon, vilket redan var nedlagt när den här filmen gjordes sannolikt. Och som man pratar om städer som ska stämma Exxon, vilket blir helt utsiktslöst i och med att vattennivåhöjningen bara har varit några decimeter och inte kan härledas så entydigt till koldioxidutsläpp. Och sen har vi bergsbonden i Anderna som inte heller har någon chans att lyckas. Och allt det här då förklaras av att Exxon har känt till det här och de har inte åtgärdat det. SVT har alltså sänt ett bluffprogram som ökar klimatångesten. Kanske insåg inte SVT att programmet är en bluff. Men varför skulle ett oljebolag vilja öka klimatångesten? Det kan verka obegripligt, men vi ska försöka reda ut det hela och går nästan 50 år tillbaka i tiden till 1972. En tittare skickade ett tidningsurklipp som har cirkulerat på nätet, men som är väldigt spännande, och det är från 1972. Vi har visat det tidigare i vårt program, men det är alltså Morris Strong som du har tagit upp och berättat om. Och du har berättat att han var en anställd egentligen av Rockefeller. Han var länge en mycket nära medarbetare till familjen Rockefeller. Ja.
Och Rockefeller ägde ju Standard Oil som var ett enormt monopol egentligen väl? Ja, Standard Oil som fanns vid förra sekelskiftet var ju ett företag som byggde upp en monopolställning på oljemarknaden genom att man skaffade sig kontroll över 90% av världens raffinaderikapacitet. Och därmed kunde man helt styra priserna på både råolja och på oljeprodukter. Och det gjorde då att familjen Rockefeller blev oerhört förmögna. De var alltså de första dollarmiljardärerna. Eller John D. Rockefeller var den första dollarmiljardären. Och hans monopolvinster blev så iögonenfallande så den amerikanska högsta domstolen tvingade honom att dela upp Standard Oil i ett flertal mindre oljebolag för att försöka återskapa konkurrens. John D. Rockefeller hade som devis i livet att competition is a sin. Och den devisen den har många globala företag tagit upp och ärvt och har lagt upp sina strategier för att eliminera konkurrens. Så det är en känd metod för att bli väldigt rik. Och Morris Strong, han var då i Stockholm 1972 och där skrämde han upp oss med att vi hade bara 10 år kvar. Romklubben hade ju sin första bok Limits to Growth där man talade om att saker och ting skulle ta slut. 1972 ja. Romklubben är en organisation som skapats för att gynna globalism. För att medverka till att skapa en politisk opinion för mer globala styrmekanismer i världen. Och Romklubben startades av Giano Angeli i Italien, Italiens mest förmögna familj, och Rockefellers. Man startade upp den i slutet på 60-talet på Rockefellers fantastiska anläggning i Bellagio i Italien. Och den hade som syfte då att med olika propaganda och med lobbyverksamhet skrämma upp opinionen så att vi skulle bli öppna för mer globala bestämmelser och regelverk. Och Limits to Growth skrämde bland annat då med att ett antal mineraler skulle komma att ta slut och vi skulle få bristsituationer och plus att det skulle bli brist på oljeprodukter. Och man kan säga i stort sett allt har gått åt motsatt håll. Och priserna skulle skena, sa man. Det har de ju inte alls gjort, utan priserna har gått ner på de här mineralerna. Och oljan däremot har ju blivit dyrare helt enkelt därför att man bildade den här OPEC-kartellen som började styra oljepriserna. Men det har inte med brist att göra utan det är mer ett marknadstekniskt fenomen. Ja, oljan tar ju inte slut. Det finns inte i sikte än. Någon gång måste den väl göra det. Det finns inga som helst tecken på att oljan tar slut och olja och naturgas däremot finns det ju forskning idag som tyder på att en hel del av de här resurserna inte är fossila utan att de nybildas. Eftersom man hittar gas på väldigt stora djup där det rimligen inte finns några fossiler så tror man ju att en hel del, framförallt av naturgasen, kommer inifrån jorden. Men det intressanta då med Morris Strong, han är i Stockholm 1972, han skrämmer upp och säger vi har 10 år kvar innan katastrofen och det var alltså 1972, katastrofen skulle ha kommit och före 1982. Ja. Men han jobbar för Rockefeller och skrämmer upp oss och säger, och han jobbade också för FN. Han var ju där som FN-representant som jag förstår. Men då ska vi komma ihåg att FN är ju en organisation som i väldigt stor utsträckning tillkommit på stöd från familjen Rockefeller. De skänkte den otroligt dyrbara marken på Manhattan till FN där FN-skrapan ligger. Så att de har varit väldigt starkt inblandade i skapandet av FN bakom kulisserna. Det som man då skrämde med det var bland annat att oljan skulle ta slut och att det skulle hända saker med miljön och så. Därefter gick man över och även där var Morris Strong med, berättade du, vid klimatkonferensen i Rio. Ja, där var han skulle jag vilja säga, ännu viktigare person. Han hade samma uppgift. Han var ordförande för den stora miljökonferensen i Rio de Janeiro som FN arrangerade 1992. Och i uppmarschen till den konferensen så gav Romklubben ut en skrift som hette The First Global Revolution.
Och eftersom man inte hade lyckats med den första ansatsen så tog man nytt tag, och då skriver man i den här boken att låt oss välja ut frågan om ett uppvärmt klimat som en fråga att skrämma med. Därför man insåg att man måste skrämma upp opinionen så att den blir öppen för de beslut som måste tas för att inrätta en mer global världsordning. För det var ju det man syftade till. Och den första ansatsen som man beslutade om 1992 på FN-konferensen, den kallas för Agenda 21. Och det hör vi ju på namnet, att det är en agenda för världen enligt vilken vi i framtiden ska fatta beslut. Och de besluten innebär ju att den nationella suveräniteten på en rad områden krymper. Agenda 21 har nu bytt skepnad och heter numera Agenda 2030, men det är i princip samma. Så det är motsägelsefullt då att oljebolagen då skulle tala mot sin egen produkt i den meningen att de säger att den skapar den här katastrofen som de säger. Ja, men de är inte ett dugg rädda för det. Va? Därför att de tror ännu innerst inne inte en dag på att det kommer att bli några begränsningar för oljeutvinningen. Ja, och de är till och med fullständigt övertygade om att det är fallet. Så att de kan lugnt ställa sig bakom en sån sak som Agenda 21 eller Agenda 2030. Därför då får de villkor för sin affärsverksamhet som är mer gynnsamma. Så de vet att vi kommer fortsätta att köpa oljan, men det vi också gör att vi överför makt till FN och vi kanske till och med skapar klimatskatter och annat som gynnar de här centrala organisationerna. Hela det här spelet när jag pekar på det här spelet blir jag ju väldigt ofta anklagad för att vara konspirationsteoretiker. Men det är ingen konspiration, utan hela det här spelet är en logisk konsekvens av att vi har fått globala företag med en enorm ekonomisk makt. Och de här företagen, de driver givetvis en politisk linje som ska se till att få så gynnsamma villkor som möjligt för företagen. Och det innebär att med den makt de har så dominerar de väldigt mycket av de politiska beslut som fattas. Och politikerna är ju så okunniga så de viker sig för det här. Va? Och väldigt mycket lagstiftning idag gynnar ju bara de stora företagen. En som har kartlagt hela det här spelet som är en följd av det här, det är en svensk forskare som heter Jakob Nordangård. Och han kommer i dagarna ut med en bok om det här. Där hela det här finns kartlagt för den som är intresserad av att fördjupa sig. Och jag vill bestämt hävda att det är alltså ingen konspiration, utan det vi ser hända är en direkt konsekvens av att vi har samlat enormt mycket ekonomisk makt hos några hundratal globala företag, och de i sin tur, de påverkar politiken. Dagens Industri hade en liten notis häromdagen om att världens 2158 miljardärer, alltså miljardärer i dollar, de hade sammantaget ökat sin förmögenhet med 1 miljon miljarder. Det är den snabbaste tillväxten någonsin. Ja, Oxfam har ju satt tummen på det här när de visade att 2017 så 82% av den ekonomiska tillväxten i världen tillföll 1% av människorna. Och då var de här miljardärerna en viktig del av den procenten. Vi kan konstatera att det är motsägelsefullt att oljebolagen skulle tala för klimathotet. Men det finns en logik. Det kan synas motsägelsefullt. Men jag vill hävda att det är inte motsägelsefullt. Därför att även oljebolaget Shell, som är det andra jättebolaget, har agerat på det här sättet i högsta grad och har figurerat i klimatskrämselsammanhang. Och då är det en omständighet här som jag skulle vilja lyfta fram då, nämligen att Exxon förekommer i det här programmet. Det nämns 50 gånger. Företagsnamnet Exxon nämns 50 gånger. Det exponeras under sammanlagt kanske 1 minut. Och jag tänkte faktiskt vi skulle kunna titta på ett klipp där vi får höra de här olika citaten.
där Exxon nämns. Och alla de här citaten är från detta program som då sändes i dokument utifrån. Exxon Mobil av Exxon Mobil. Det är Exxon Mobils What Exxon? Fossil fuels is the reason. von Mirbach ska träffa mannen som hittade de hemliga dokumenten och offentliggjorde dem. Han säger att skit av Exxon Mobil. En och Exxon Mobils motiv för Exxon Mobil har arbetat på Exxon. Arbetade på Exxon Mobil från mekanismerna bakom. Exxon Mobil gjorde faktiskt en film om det. CO2. Corporate board at Exxon. Why did Exxon... Exxon funded those studies. Exxon Solar was a big... Exxon Mobil men Exxon Mobil svarar. Exxon Mobil würde jetzt... Det är en utredning om Exxon Mobil. Pina from Exxon. That Undersökning av Exxon Mobil. An Exxon executive. Whether Exxon knew the company Exxon is Exxon saying one thing. Mål mot Exxon Mobil. Exxon visste mot Exxon Mobil. And then Exxon knew was a big... That Exxon knew and that Exxon spread. Really all that Exxon knew. I don't care if Exxon falls. And if Exxon will fail. If Exxon says, then I will cheer Exxon. Att få kompensation från Exxon Mobil. Ja, alltså den känslan man får, det är att SVT, någon har grundlurat SVT att sända ett totalt överspelat program om påstådda stämningar för att varumärkespositionera namnet Exxon. Och man lyckades ju med en annan sak också, nämligen att man häcklade de som man kallar då för klimatförnekarna som inte tror på det här klimatskrämseln. Ja. Och man angrep Trump och hela hans organisation ett antal gånger. Ja. Att Trump är ett stort hatobjekt för SVT och deras journalister, det behöver man ju inte tveka en sekund om. Och bevakningen av honom och även nu bevakningen av det här senaste valet är ju skandalöst, eller har varit skandalöst biased. Det finns ingen som helst neutralitet i bevakningen, utan man är helt biased åt ett håll. De här globala storföretagarna som vi talade om tidigare, är de också emot Trump? De är splittrade, skulle jag säga. De finns på båda sidorna. Man får tycka vad man vill. Han uttrycker sig på ett väldigt oborstat sätt. Men han har ju faktiskt nått resultat. Och tycker man att resultaten får tala, så är det ju en enorm skillnad på Trump och Obama som inte åstadkom någonting. Han bara pratade. Ja, tack för de här kommentarerna. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver, så att du får alla aviseringar.